Filmar vi nu? Jag vet inte. Det är... Ja, nu filmar vi. Jag som trodde att jag fotade, men jag filmade. Ja, vi filmar här utanför Friggeboden i Huddinge. Och här sitter farbror Felix och farmor Ida. Och äter lite onyttigt. Vad är det för något? Det är giffel. Ja, men giffel är jättegott. Men äter man mer än tre så blir det nog för mycket. Jag kan äta 10 och jag får inte åt. Du säger det. Vi får se vad du säger om en halvtimme, Felix. Ja, lite sant. Jag äter 10 stycken hemma i rad, men Felix, du får inte äta. Ja. Mamma måste äta det. Farmor gör... Sallad och tuffa. Sallad. Jättegott. Och Ida gjorde precis nyss lite saft. Hallonsaft eller vad det nu för någonting. Någon röd saft. Jo, men ja, bob. Hallonsaft är det. Ja, just det. Ja. Vad är för datum idag? Idag är torsdag, det vet vi. Klockan är... Borde vara 14. Och det är den... Är det 17 eller 18? Vet någon om det är det? Det är 17. 17 maj år 2012. Så, här har Dragan satt fatt på elden. Här ska vi grilla korv. Cool. Full fart här. Ja, måste värma mig lite grann. Det börjar bli lite... Jag vet inte, det är kanske 12-13 grader. Gör i ordning... Gräsklipparna igen? Ja. Får vända och värma ryggen lite igen. Idag är tanken att vi ska plantera potatis, tror jag det var. Vi går och kikar på vad Dragan har för sig borta. Har vi soppa så det räcker? Ja. Ja, när var den här gula? Ja. När var gräsklipparen i aktion sist? När var den i drift sist? Var det i höstas? Det var det. Nu har vi, vad ska vi göra med de här stora trä? Det är bra att ha till när vi ska grilla korv, va? De här, ja. Har du någonting att säga till de som kommer efter oss, Dragan? Som tittar på dem och klipp gräsmattan. Om 100 år också. Ja. Ja, det är bra. Okej, nu tar ni och klipper gräsmattan här, ni som tittar på det här. Oavsett vem gräsmatta det är. Vem ska klippa, Ida? Du vill det, va? De sitter och käkar giffel. Tar du bort den där jordgubben där som står i vägen istället? Ska vi börja där då, eller? Jag ställer in dem här. Vad köpte ni jordgubbarna? Oj. Där igen. Var det i åkermyntan eller? Vad står det på dem? Plantagen. Det står inte vilken plantage. Där var de. Har du tryckt på tjockknappen där då, röda? Jag kör ett par gånger, den har inte varit igång jättelänge. Det är väl lite soppa som måste gå in i. Det ska inte ha någon betydelse. Jag trycker på knappen igen. Vänta. Vänta, tryck inte. Den tänder inte alls. Ja. Är det soppa i det? Har du kollat? Tankar du? Ja, jag skulle inte. Går inte. Här kommer proffset. Proffset. Går inte. Felix, du kan få en sax och klippa gräsmattan med. Nej, då står jag över. Du kan ta lite tag. Kan inte Felix prova en gång? Han kanske har tur med sig där igen. Felix, ska du prova en dragning då? Nej, jag tror att jag inte är tillräckligt stark för drucken. Men det blir du. Nu har gjort det några gånger så blir du tillräckligt stark. Så.
Nej, nu var det nära. Nu tryck på den där röda. Ska jag göra det? Nej, nu går vi och tittar på våra planteringar här. Här har vi Felix och Ida vid entrén. Den här ser vildbevarad ut. Ja, det är inga rådjur som kunnat käka på den i alla fall. Här ser vi, här har de gått och nallat på. Det kanske går att om man binder runt någonting så att det inte ser ut så här. Titta. Mm. Sen har vi vårt lilla, om jag minns rätt så var det äppelträd som inte tog sig, så jag planterade här. Men nu verkar det ha tagit ordentligt. Så år 2012 i maj, 17 maj torsdag, så här ser den ut. Det ligger mellan de här två tallarna, så frågan är hur den kommer klara sig, men ingen som äter upp den i alla fall. Kanske kan bli ett litet mini-äppelträd när det är dags. Och så här ser skogen ut här på andra sidan. Det är ju, stadsgränsen går mellan Huddinge kommun och Stockholm precis här vid det här diket här. Så ska vi titta på äppelträdet här. Som, det här är väl andra eller tredje versionen. Jag hoppas det tar sig nu. Men den ser jättebra ut där. Här blir det riktigt så här stora äpplen, stora så här, jättestora typ. Såna här gröna. Jättegoda. Sen har vi körsbärsträdet här. Den ser välartad ut. Var är det? Är det körsbär i den här? Oh, det är ett körsbärsträd. Fast det var väl så här röda, sura körsbär på den här. Eller var det på nästa? Kommer jag inte ihåg. Nej, det var körsbär på den. Och så här var det... Här var det... Var det plommon? Eller körsbär? Av trädet, stammen att döma, så... Jag tror att det här är plommon på den här. Kan ha fel där, ja. Här är buskarna. Med... Just det, vad heter de? Det står stilla mitt huvud just nu. Här har vi ett körsbär, en av våra första planteringar. Den har tagit sig ganska bra faktiskt. Luta lite grann. Nej, det är plommon på den här. Nu kommer jag ihåg, det är plommonträd. Det här ger ifrån sig så mycket plommon så att jag hinner inte äta upp allihopa helt enkelt. Här är det nya körsbärsträdet. Ja, den kommer bära frukter i år tror jag. Sen har vi päronträdet här, med ordentliga päron, stora. Den är också ganska bra. Och sen har vi äppelträdet. Nu är precis innan det blommar ut. Jättevackert. Jag tror kanske imorgon eller imorgon, om det här vackra varma vädret håller i sig ett par dagar, så kommer det blomma ut här vilken dag som helst. Imorgon eller övermorgon. Idag är torsdag. Ja, imorgon ska jag jobba på Elfa, så då kommer jag inte vara här, men kanske i helgen. Jag ska titta på ett av sådär. Jättefint. Och det här trädet satte vi först av allt. Det är körsbär. Titta, oj. Den är nu säkert över 5 meter hög. Helt otroligt. Stammen är ju som, ja, riktigt. Det är 20-30 centimeter hög. Här är vår lilla bro tvärs över ut på gatan. Den ska väl bli så småningom asfalterad här när de börjar gräva här med VA och vatten och sånt. Här är grannen. Så den som tittar på det här så kommer det se helt annorlunda ut om något år här. Som ett litet villaområde. Tomten mitt emot, det är ju än så länge ett skogstomt. Det blir väl något hus där också. De här dikarna här, de är ju... Idag tror jag nog vi klarar oss från mygg. Nej, ser man, det är bara komma många myggar. Men, har vi otur idag, om någon timme så kommer vi bli attackerade av mygg. Det blir en mygginvasion. Här på sidan så brukar vi ha tomater och potatis. Och lite ärtor var det väl idag. Tog sig ganska bra.
Här har vi det här äppelträdet också. Ett nytt. Det var ganska bra goda äpplen på det här röda. Var det väl va? Vi var på någon tidigare film där det står, när man säger, det har filmat vilka äppelsorter det är. Nu är bara 1 minut och 30 sekunder kvar på det här SD-kortet i kameran, så jag kanske ska sluta snart. Här har vi Dagan. Vad var det här för något? Äppel va? Plommon. Här är vi plommon. Den artar sig bra också. Och här har vi vattenförsörjningen tryggad. Stockar. Och nu ska jag strax sluta. Vi går tillbaka. Det här var inspelningen på tomten i Huddinge, Stockholm. Torsdag den 17 maj år 2012. Klockan är 14. Och här är ska vi se. Jordgubbarna vi ska plantera här idag. Dragan har ännu inte fått igång gräsklippan, men det löser sig. Vi fick ju inte upp låset tills vi kom på det var fel nyckel. Klart slut.